Han skulle nog sitta in psykolog eller så. Den har gått några små, få gånger bara. Men det kan ha ärgat på hjulen och på släcken. Ja, jag tänkte på gångbrädet, ja. Det vet jag inte om jag har.
måste finnas hans larmhandtag, hans hus och så. Och nej, min station är alltså. Vi har ju slutet på Lidingökörningen och tacka fotade han stannat framför station. Och så smög jag upp bakom. Han hade rött alltså. Ja, han hade rött. Jag tryckte honom på mina döda signaler. Han stod och vred och vred och vred. Det här är inte alltid lätt tyvärr. Det är ingen rullstånd av oss. Thank you.
adjö. Och så finns det diverse filmer och sånt som visar hur det ser där. Och jag lovar dig att de ljuger inte. Det är den absolut största och mest tekniska anläggningen idag. Ja.
Lennekatten finns en gång som vi åker på mycket, det är smalspår. Mm. Mm. Så där körde vi förbi nu. Ja, precis. Det är lite diskorök på det. Bara tror det. Man har kört rakt in. Infanteri, amfibier, ja. Regementet.